Han kommer att bli olycklig. Han? Vadå han? Det kan väl lika gärna bli en hon? Ja, men det är väl klart att det kan. Jag bara... Så du vill hellre ha en pojke alltså? Nej, det sa jag inte. Inte alls. Jag... För mig spelar det ingen roll. Vilka finns det mest av? Tjejer eller killar? Ingen aning, men jag... En av varje. En av varje blir det. Hej, vänta nu. Jag har inte alls hunnit tänka klart här. Alla som växer upp i dem måste vara så förbaskat starka och de måste klara så mycket. Det där tar evolutionen hand om. Det är så att den starkaste spärren vinner kampen. För det kan inte gå fel. Hallå, titta här. Du är ju världens snyggaste, starkaste, bästa leverantör här. All inclusive. Jag har inte en brans. Nej, nu får det vara. Okej, nu står vi här. Vi ska missa Tara. Jag har sett vad som finns där ute. Ska du med eller? Ja, jag får väl göra det. Du kommer aldrig att klara utan mig. Så jag vill inte vara. Och börja spela näsflöjt. Hur skulle det då gå för världen? Va? Näsflöjt, nu börjar det likna något.
Yeah! Ni kan komma på nation och se betalska klockan! Ja! Det är också en bra idé! Vad gör ni? Nationen! Ett, två, tre! Jag vill inte ha något bråk här oss emellan. Jag respekterar alla era åsikter och era tankar. Men att föra ett barn in på den rätta vägen, ja då krävs det... Då krävs det struktur och förhållningsregler. Alltså kan vilseleda ett barn, bör och ska tonas ner så mycket som... När det är tryggt att ta allt ansvar, när man kan vet hur man går och står. En förälder med tydligt visa vad som är fel, vad man inte får. En familj måste ledas av en man med principer på stadig grund. Konsekvens bör belysas alltid i var sekund. Här är du konsekvens att vi orkar tänka så. Har ni glömt hur det var? Vi är bara lika då. Varje dag vi var fram. Och barn, ja, det är bara så komplicerat. Ja, fast så finns det en statistik som påvisar att familjer även kan bestå av ett barn och en vuxen eller flera vuxna. Det gäller bara att barnen får stilla sin nyfikenhet på något sätt. Och inte minst så finns det forskning som säger att barn är både klokare och tåligare än man ibland kan tro. Och därför bör behandlas som vuxna, fast små sådana. För att undanslippa ifrågasättanden och olika meningar om olika spörsmål. Vilket kan traumatisera barnet genom att känna underlägsenhet i uppväxten. Så rekommenderar jag å det varmaste att barn bör placeras på ställe där det kan vara barn, men på ett vuxet sätt. Va? Mm. Kort sagt, det här är ett place där barn får vara barn samtidigt som de behandlas som vuxna och tränas stenhårt för att bli vuxna enligt en mall som ett antal personer som tror att de vet hur man ska vara som vuxen har bestämt. Ännu mer va? Vart är vi? Välkommen till Akademi de Tivoli! Tack, tror jag. Ja, det här är väl antagligen ett ställe där man lär sig vad som är normalt eller något. Inte vet jag. Ja, så skulle man kunna uttrycka det också, men... Nej, samtidigt inte. Det finns ju lite olika spår inom normalitet. Och även om jag personligen måste säga att det är uppenbart vad som borde betraktas som normalt just nu. Vad är det då? Teknik. Vi lever ju faktiskt i ett samhälle där tekniken är helt avgörande för vår fortsatta existens. What? Helt avgörande? Skulle inte tro det. Hälsan är kanske aningen viktigare. Eller ja, jag vet inte. Eller va? Alltså va? App, app, app. Utan teknik kan ingen uppnå hälsa. Ska du pressa ut kemiska distansera med muskelkraft och handrulla medicina kanske? Eller ska du skandra folk med ögonen? Ja, kanske jag ska det. Kanske jag ska. Problemet som uppstår är att ni är fullständigt beroende av varandra. Människans sätt att känna, tänka och uppleva förändras inte. Och det gör min attraktion till det mest attraktiva. Och också den mest normala av alla här på Tivolit. Lustiga huset, en helt individuell och fristående upplevelse. Inte beroende av något eller någon. Nej, utom tekniken då. Ja, och själva samhället omkring, eller hur Humsam? Det är svårt och oberoende i ett samhälle. Pröva min attraktion. Där är det bara du och dragningskraften som gäller. Friare och hos mig är det svårt att bli. Hos mig faller du fritt. Hos mig lär du dig beräkna och sätta ord på små underverk som vi tar för givet ska fungera. Men jag hjälper dig att förstå varför. Kom, pröva fritt fall. Frihet, pjutt. Finns ingen friare än att färdas framåt i ett fordon av något slag. Radiobilar. Tryggt, stabilt, jordnära, men samtidigt en härlig känsla av makt och frihet. Du styr och konstruerar hela härligheten. Eller friheten att faktiskt kunna gå, stå, tala, slippa smärta, sorg och elände. Kom till mig i arkadhallen så kommer du så småningom att förstå hur du ska hitta och få tag på det du behöver med mina gripklosfel. Du kommer också lära dig hur du undviker och parerar smärta, rädsla och obehagligheter virtuellt. Men kom ihåg att ta med dig rejält med mynt.
Enligt mitt sätt att se på det här med normaliteter så kan du egentligen välja vilken av attraktionerna. Innan reformen. Så jag fick behålla mitt kvinnonamn och ändå kvinnokläder. Men jag är den sista. Men hallå, vet inte alla om det här eller? Jo, men vi tycker inte om att bli påminna om det. Så jag låtsas att det inte är så. Utan allt är normalt. Fullständigt normalt. Men är du en kvinna? Tror jag inte! Okej, okay, ja. Ja, normalt var jag. Ja men då, Samaloma. Du kanske har fått ditt svar. Vi kanske kan dra härifrån. Nej. Det är inte ens därför vi kom hit. Vi kom hit för att låna till... What? Ska du låna? Nej! Varför sa du inte det med samma då? Ja, jag hann... Miss! Torvalds Gunnar, alla kom hit! Vi är potentiell gängmedlem! Vi låna? Men då behöver du lite information först. Ja, tack. Jo, du förstår. När gänget här startade så var det lite knappt. Det ryckte svårt och så småningom fick vi det bättre. Vi samlade allt vi fick ihop i en hög. Så fick de som behövde låna från hög. För att sedan jobba hårt och sen lägga tillbaka det de hade samlat eller lånat från högen. Mm. Och ibland kunde det till och med bli så att man gick lite extra. Om det var bra till det. Ja, det var just det. Då var det någon som sen tyckte att ni kunde få ta lite mer eftersom den hade lagt till lite extra. Sprätthöns, gir och tråd, jag blir så trött. Så jag Kenneth, så jag. Ja, och så var cirkusen igång. Två stycken bildade ett eget gäng. De tyckte att var och en skulle behålla det de fick ihop. För att sen betala tillbaka varandra ordentligt för prylar och hjälp. Så var det en till som blev övertalat lite gång. Så nu är de tre. Då. Kommer aldrig att hända, skulle aldrig falla mig in. Vi vet, Kenneth, vi vet. Ja. Så om du vill låna oss, så måste du först komma i gänget här. Och sen, om det är okej, så måste du vara med i gänget länge. Sen för att plocka från högen. Ja, jo, jag har ju lite bråttom. Alltså, vi frågar dig högtidligen om du vill bli medlem i detta gäng. De offentliga, ordentliga. Ja, jo, kanske. Om, och jag säger om, du får bli medlem i detta gäng, vill du då låna 16 kottar i högen? Kottar? Kottar, vad ska jag med kottar till?